Välkommen till Källenby. Jag heter Elisabeth och välkommen in i köket där vi idag ska ta hand om veckans kombucha-omgång. Så häng på! Så kombucha görs på svart, starkt, sött te. Så vi ska börja med att brygga te helt enkelt. Och jag tänkte göra 2,5 liter. För varje liter man gör så ska man ha 2 teskedar svart te. Det här är svart ekologiskt Ceylon-te. Så jag ska ha 5 teskedar. Och också för varje liter så ska man ha 1 deciliter socker. Så jag ska ha 2,5 deciliter socker i det här. Och 2,5 deciliter socker låter ju jättemycket, men det här är liksom mat för bakterierna och svamparna. Så det kommer inte vara så mycket kvar när det väl är färdigbryggt. Sen ska vi ha vatten. Jag har kokat upp vatten. Och då brukar jag göra så att jag bara har i 1,5 med varmt vatten. Så att jag brygger det lite starkare. Och sen så späder jag ut det på slutet med lite svalare vatten för att det inte ska vara för varmt. 1 liter, ska jag ha 1,5 liter till. Så. Rör vi runt lite så att sockret löser sig och sen så ska det här få brygga i 10 minuter i alla fall. Jag brukar oftast glömma bort det, så brukar det stå mycket längre, men 10 minuter minst. Efter 10 minuter, en kvart, så tar vi helt enkelt och silar bort tebladen. Sen vill vi låta det här svalna ner till strax över rumstemperatur. Och för att det ska gå lite snabbare så brukar jag ge 1,5 liter vatten. Så totalt här nu så har vi 2 liter. Under tiden teet svalnar så ska vi ta och hälla upp det färdiga kombuchan på flaska. Så att den får fermentera en gång till så att man får den här kolsyran på den. Så den här har stått nu i 1 vecka. Jag brukar köra min kombucha på schema. 1 gång i veckan så tömmer jag upp på flaska. Och jag har ett cellulosapapper ovanpå. Går ju med en tygduk också. För att hålla insekter och sånt borta. Framförallt på sommaren och när fruktflugorna har sin säsong. Så trivs de ju jättebra här, för det luktar ju vinäger om det. Överst här så har vi en SCOBY. Och det är en akronym som står för Symbiosis Culture of Bacteria and Yeast. Och det är helt enkelt restprodukt, kan man väl säga. När bakterierna och jästsvamparna som är här i lösningen. Så jag brukar svischa runt det lite. För att bara få det. Ni ser ju att det är massa kolsyra redan. Så lägger vi över den där så länge. Och sen så ska vi spara lite av den här vätskan som har som startkultur till nästa omgång. Så då sparar jag 5 deciliter. Lite mer än 5.
Sen ska vi tappa upp på flaska, och i det här stadiet så kan man ju välja om man vill smaksätta sin kombucha eller inte. Jag tycker det är jättegott med mullbär. Och jag brukar faktiskt bara använda mullbärssylt. Man kan använda juice, man kan bara tillsätta en tesked med socker om man inte vill smaksätta någonting. Jag föredrar en tesked med mullbär. Och som ni ser så använder jag dels glasflaskor med bara såna bygellock, men också gamla läskflaskor. Det viktiga är att man har något som tål kolsyratryck och något som tål sura livsmedel. För kombuchan har väldigt låg pH. Skruvar vi helt enkelt bara på korkarna ordentligt. Sen låter vi de här stå i rumstemperatur. Jag brukar låta dem stå i 3 dagar, tycker jag är ganska lagom. Sen ställa in dem i kylen i ett dygn innan jag öppnar upp dem. Då fortsätter vi med att diska ur den här gamla behållaren, så ska vi fylla på den med nytt. Nydiskad behållare. Häller vi på vårt avsvalnade te. Och det vi tog undan från förra veckans sen så behöver vi bara lägga i vår skåp igen. Men jag tänkte vi skulle titta lite på den först. Hur den ser ut på nära håll. Så konsistensen på en skåp är ganska så lite geléartad. Och som ni ser så är det flera olika lager. Så för varje vecka så sätter den ett nytt lager. Så när den börjar bli riktigt tjock så kan man ta bort det undre lagret och behålla de övre. Och det här som är lite brunaktigt är jäst. Så det är inget farligt. Och såna här gamla, om vi delar på den här, så kan vi faktiskt ta bort den. Jag brukar dela den i bitar och så ger det till hönsen. De tycker det är jättegott att äta. Man kan bara stoppa den i komposten också. Eller ge bort om det är någon som vill ha. Starta sin egen kombucha-tillverkning. Men sen är det bara att stoppa i den här i. Får den ligga och flyta där. Den här biten som blev ska jag ge till hönsen, klippa sönder. Så får de mumsa på den.
Sen täcker vi behållaren, så får den stå i rumstemperatur till nästa vecka. Då är det dags att ta hand om igen och hälla på flaska. Jag säger tack för att ni hängde med på veckans kombucha-tillverkning. Så syns vi i nästa video. Hej så länge!